allesammans och välkommen till femte dagen på den här vloggveckan. Idag är det den 10 januari och det är torsdag och klockan är nu faktiskt 2:10. Jag har inte startat vloggen förrän nu för att jag och Karvan har bara suttit och umgått innan han har gått till jobbet. Och så har jag faktiskt gått igenom lite saker för jag ska på en intervju imorgon. En arbetsintervju. Så jäkla kul. Så idag så kommer jag faktiskt att gå igenom lite saker som jag vill säga och så. Och sen tänker jag att vi ska ha lite skönhetsvård ikväll. Så jag kommer nog inte vlogga så jättemycket just nu utan det kommer bli mer ikväll. För jag tänker att det blir lite skönhetsvlogsaktigt. Vi ska lägga lite ansiktsmask, vi ska pila ansiktet, vi ska färga ögonbrynen. Vi ska göra en del olika saker. Så jag tror att det blir en rolig video att titta på. Så jag ska sitta här och dricka kaffe och gå igenom lite saker. Och så tänker jag att jag catchar upp med er när vi ska göra lite roligare saker. Nu är klockan 20:06 och jag tänkte lägga lite hudvård. Vet ni vad jag har kommit fram till med min hy? Är att jag har fått en annan hudtyp. Det känns som att verkligen alla produkter jag har använt nu har gjort att jag inte är lika torr. Och jag börjar få lite blandhy. Det känns som att jag börjar bli lite fetare på vissa ställen. Jag tänker att ni ska få se min hy lite nu för att... jag vet inte, jag vill visa. Ni ser, min hy är ganska så slät och fin. Förutom här nere. Ser ni mina prickar? Jag tror verkligen att det här har med stress att göra. För att jag tar hand om min hy jättebra och är så himla försiktig med den. Nu är mycket av det här bara röda prickar. Röda prickar. Så jag hoppas att det kommer försvinna och jag kommer jobba med syror framöver. För att försöka få bort de här prickarna. Men med den här delen så jobbar jag nu med lite lättare produkter. Jag använder inte lika feta produkter som jag använder i resten av ansiktet här. För att jag märker att jag har en tendens att bryta ut här. Och det har delvis med såklart, som jag sa, stress. Men också att jag har blivit lite fetare här. Nog om det, nu ska vi ta och skrubba ansiktet. Och jag använder som vanligt min Maria Åkerberg AHA och jojoba peeling. Jag tycker att den här funkar så himla bra. Och som jag sagt innan, prisvärt alternativ. Jag kommer nog alltid komma tillbaka till den här. Så här ser konsistensen ut. Så jag pilar bara helt enkelt ansiktet med den här. Och jag fokuserar mest på T-zonen. Vi har blivit väldigt många på kanalen och jag är så glad över det. Och jag tänkte så här att eftersom att ni är ganska så många nya så tänker jag att om ni har några frågor om mig, generellt sett om mig eller om min YouTube-kanal, vad som helst, vad det får handla om vad som helst. Så skriv en kommentar här om ni har någon fråga för då tänker jag att jag kan göra en video där jag svarar på lite frågor så att ni får lära känna mig lite bättre. Om det är något ni undrar. Så då kan ni skriva en kommentar här i kommentarsfältet så svarar jag på det i en video. Pila ansiktet är verkligen underskattat. Det är så viktigt. Och så gå och ta lite vatten på fingrarna. Så, nu när jag har skrubbat in den här ett ganska bra tag så kan man låta den sitta kvar för att jobba. För den här innehåller faktiskt AHA och det är ju då en syra. Det är en väldigt låg syra i den här men du kan ändå låta den sitta som en liten mask om du vill. Men jag kommer att tvätta av den här för jag ska sitta på en annan mask. Så jag tvättar av den här med bara vanligt ljummet vatten och sen så kommer jag tillbaka. Nu har jag tagit bort peelingen och ska ta en ansiktsmask. Och jag använder en ansiktsmask ifrån The Ordinary. Och det här är en AHA och BHA syremask. Den här känner ni säkert till om ni tycker om hudvård. Jag har använt den här flera gånger och visat på kanalen. Och jag kan faktiskt ta och länka i beskrivningen den videon jag gjorde enskilt om den här. Jag gjorde en hel video om den här. Så slipper jag babbla på om allt det i den här videon också. Så jag länkar den i beskrivningen om ni vill veta mer och se vad jag tycker om den här. The sky.
tvätta händerna och låta den här sitta i max 10 minuter. Medan jag sitter här med ansiktsmasken på så tänkte jag faktiskt ta och tipsa om lite produkter som är veganska. Jag vet inte, jag har inte varit öppen med det här och berättat riktigt, men så här är det. Karvan är vegan och jag skulle vilja bli vegan framöver. Jag är just nu vegetarian och köper väldigt, väldigt sällan mjölkprodukter. Här hemma så äter vi bara veganskt, men det händer att jag köper till exempel viss godis eller vissa chips med mjölk, vad heter det? Ja, med typ så här mjölk i. Ja, så jag är absolut inte vegan, det säger jag verkligen inte att jag är. Jag äter bara mycket veganskt, men inte 100%. Sen så äger jag också produkter som inte är veganska, men jag tänkte så här att jag vill visa er några produkter som är veganska. Det finns faktiskt en hel del produkter som är veganska för ansikte och kropp. Nu har jag bara tagit, alltså jag har något i ögat. Nu har jag bara tagit några så här enkla produkter som vi har hemma som typ vem som helst kan köpa. Det här är inte dyra produkter på något sätt, utan det här är faktiskt väldigt billiga grejer som ändå är veganska, och det tycker jag är så nice. Jag tänkte att jag ska börja med så här shower gels. Och de här är faktiskt, jag tror att de här nyligen blev veganska. Rätta mig om jag har fel, men det är från Barnängen. Cream and oil, olja. Kräm och olja. Och den här luktar så himla god, gott. Här ser ni, en ny vegansk formula. Den finns även i kakao med kokosolja. Och ser ut så här, är också super nice. Så de här är ju sådana som man använder då i duschen, när man duschar, tvättar kroppen med. Och jag tycker de är så nice och de är veganska. Så det gillar vi. Sen har vi lite ansiktsvård och jag har alltid tyckt om Lush väldigt mycket. Och det här är en rengöring. Den är ganska så skitig här nu. Men den heter Angels of Bare Skin. Jag köpte den till Karvan i en liten present. Men jag har själv använt den här också och jag tycker att den är så nice. Den är typ lite så här peeling-aktig. Jag tycker om den väldigt mycket. Jag kanske ska köpa den nästa gång bara för att använda den också. Jag ska visa den här lilla veganska etiketten. Så där ser det ut om det är veganskt. Så det kan ni tänka på om ni tittar på någon produkt och undrar om den är vegansk. Om den där finns. Här finns den också. Det är superbra, så då vet man att den är vegansk. Den är en till produkt från Lush och jag är nästan 100 på att den här är vegansk. Men jag är inte helt 100 för den har ingen sån där etikett. Och sen står det att lämpligt för veganer. Och då vet jag inte, är den helt vegansk? Jag är inte helt 100. Men det här är en så nice ansiktsmask. Den luktar verkligen kaffe. Och jag tycker att den är så bra. Den är väldigt rengörande samtidigt som den är väldigt återfuktande. Så att den här, nej jag tycker den är så bra. Den här är typ gammal nu. Jag har haft den jättelänge så jag måste köpa en ny. Sen har vi en deodorant. Faktiskt är det så här att en del av Rituals produkter är veganska. Inte alla, utan jag tror att just den här serien är vegansk. Det här är en deodorant som luktar himmelskt. Alltså himmelskt. Den luktar så gott. Karvan använder alltid den här och jag brukar sno den också. Sen har vi generellt sett The Ordinary produkter. Jag är faktiskt inte 100 om alla produkter är veganska. De har en jättebra grej på deras hemsida när man går in på produkterna. Kan man scrolla ner lite så ser man om de är veganska eller inte. Eller om de innehåller någon viss typ av ämne. Till exempel om de är cruelty free. För det är ju skillnad på om de är cruelty free eller om de är veganska. För om cruelty free, då innebär det ju bara att de inte testar på djur. Men om de är veganska så innebär det att det inte innehåller någon typ av mejeriprodukt. Alltså någonting som kommer ifrån djur. Typ mjölk, ägg. Ja, ni förstår. Så de är också ett hett tips. Det var lite produkter som är veganska. Om ni vill skulle jag kunna göra en hel video eller ta upp lite mer veganska alternativ. Ja, nu ska vi ta bort den här masken. Om ni skulle vilja det så kan jag göra en sån video. Skriv jättegärna en kommentar då så gör jag det. För jag tycker att det skulle vara så himla kul. Ja. För som sagt vill jag bli vegan. I sinom tid. Det har varit en struggle för mig att bli vegetarian. Och det går väldigt bra nu. Men jag tror alla har sin takt att göra det på. Men jag vill verkligen bli vegan. Och jag kommer göra allt i min makt för att försöka bli det. Men så att ni vet, jag har mycket produkter som inte är veganska. I know, because I'm not vegan right now. Men jag vill bli.
Nu ska vi tvätta bort den här och så får vi se hur min hy ser ut. Jag har tvättat av ansiktsmasken och ska ta Therese Lindgrens Mud Mask. Och den här ska jag absolut inte ha mer än 5 minuter. För sist jag hade den så var jag lite... reagerade jag lite. Alltså titta hur satisfying den här är. Ja, applicera den bara med händerna så här. Och ni är fler också som har frågat mig vad jag tycker om Therese Lindgrens Indie Beauty märke. Och jag kan säga såhär, jag har inte testat produkterna så mycket. Den där jag testat det är ju de här två maskerna. Den här mudmasken och den här fuktmask. Och jag har bara testat dem en gång. Så jag fick hem den. Så jag har inte så mycket att säga så om själva produkten. Jag har inte satt mig in i själva ingredienslistan eller sådär, så att jag vill inte uttala mig 100% vad jag tycker. Men om det funkar för er, absolut kör på. Då tycker jag verkligen att ni ska köra på det. För det var flera av er som sa att ni använder Indie Beauty. Och om ni tycker att det funkar bra, fortsätt med det. Det är också ett plus att just Indie Beauty är veganskt. Så det är också ett till tips här idag bland mina veganska grejer att... Indie Beauty är veganskt och det är också en tumme. Jag tycker inte man ska låta andras åsikter påverka en för mycket. För att jag vet att jag är hudterapeut och att jag kan säga att vissa produkter är bra och vissa är inte bra. Men helt, alltså egentligen så är det ju du själv som känner vad du är trygg med att använda. Så det är väl egentligen bara det jag vill säga, att jag kan inte riktigt uttala mig vad jag tycker. De här två produkterna jag använt har känts bra, men jag har bara använt dem en gång så att jag kan inte säga så mycket. Funkar produkterna för dig? Superbra, fortsätt. Kör det som funkar för dig. Jag kan komma med mer fördjupning om ni verkligen vill veta, för då kan jag sätta mig in i märket och ja, reflektera över det och berätta mina synpunkter till er. Alltså den passar typ skitbra till mina ögon. Jag känner att det är lite varmt just nu. 3 minuter kvar. Så jag låter den sitta i 3 minuter till och sen så sköljer jag av den så får vi se hur det ser ut. Nu har jag tvättat bort ansiktsmasken och mitt ansikte känns så rent. Alltså jag känner mig ganska torr nu också eftersom att jag använder 2 stycken pilande ansiktsmasker. Både den här från The Ordinary och den är från Indie Beauty. Men nu så tar jag mitt ansiktsvatten som är ifrån Mizone, jag vet aldrig hur man säger det märket, men det är en AHA och BHA toner. Jag tar den bara på en bomullstuss. Tror jag tar av det där hårbandet, det var bara drygt. Nu så tar jag mitt serum ifrån Solution by Victus, ett serum som heter Stay Away. Och det använder jag där jag har lite fetare hy. Bland annat här där jag har lite problem just nu. Sen tar jag lite här i pannan också för jag har en hinne där. Sen tar jag mitt andra serum som är ifrån Mizone. Som är ett fuktserum. Det tar jag på mina kinder och på min panna. Nu ska jag låta det här sjunka in lite och medan jag gör det så ska jag börja blanda färgen jag använder. Jag använder mig ut av den här färgen, den är i brun svart. Den blir ganska så mörk, men jag tycker att den funkar bra. Så jag följer bara instruktionerna och blandar, eller jag kan det utan till för jag har gjort det så många gånger. Jag har tappat bort själva grejen man blandar i så jag tar bara ett lock ifrån en gammal burk. Så enkelt kan man göra det faktiskt. Nu tar jag bara en borste och borstar upp mina bryn. Sen så lägger jag bara på färgen. Och jag brukar alltid använda en tops och lägga på. Jag lägger bara på så som jag brukar fylla i mina bryn faktiskt. Så om det är så att jag saknar något ställe, nu är mina bryn ungefär så som jag brukar ha dem. Jag fyller i dem, men om det är så att man saknar några strån då kan man fylla i färg där. För då färgas de små håren som är runt ögonbrynen. Det är verkligen ett hett tips. Och om det kommer något utanför kan jag bara vända på den och ta den andra delen och ta bort.
färgen och nu ska den få sitta i typ en kvart. Och sen så kommer jag ta bort det och så får ni se resultatet. Och sen så ska jag noppa ögonbrynen. Nu har jag tittat bort ögonbrynen, färgen. Och det vart lite mörkt. Alltså ni ser, det är typ nästan svart. Men det kommer tvättas bort, så det är ingen fara. Nu ska jag noppa ögonbrynen och ja, jag ska bara noppa det. Jag behöver noppa för att det är väldigt mycket hår överallt. Men jag kommer behålla formen. Så nu har jag noppat ögonbrynen och ni ser att jag är väldigt röd runt omkring. Ja, det blir så. För att jag noppar inte ögonbrynen så ofta. Nu tänkte jag lägga resten utav hudvården och sen är jag äntligen klar. Så jag kommer ta min ögonkräm ifrån Mizun. Alltså alltid när jag ska säga det märket. Jag bara vet, jag blir helt osäker på mig själv. Jag älskar den här ögonkrämen om någon undrar. Den är så skön. Alltså ögonkräm är så underskattad. Åh, vad skönt att ta ögonkräm här uppe under ögonbrynen när man har noppat. Så fresh. Och jag känner mig väldigt blek, så jag ska ta lite bruntansol. Och jag använder mig av den här bruntansolen ifrån Kik som jag har fått av min bästa kompis Elin. Och den blandar jag ut med en kräm. Och jag använder den här krämen ifrån Solution by Victus som heter Still Young. Så då flyttar jag bara ut kräm. Och så tar jag kommer ta 4 droppar av den här. Det är en 1, 2, 3, 4. Det här är en gradvis bruntansol, så att den är så här gradual, så att man får använda den några dagar och så ger den effekt. För att jag tycker att den ger effekt redan när jag tar den en gång. Så när jag vaknar upp i morgon bitti så kommer jag se lite mer brun ut på ett naturligt sätt. Det här är mycket bättre alternativ att använda. Jag tar en extra droppe och bara drar över. Mycket bättre alternativ att använda än kroppsbrun utan sol. Jag vet att den här innehåller en del alkohol och det är inte heller bra för hyn. Men den är absolut mycket bättre än sådana här kroppsmuss som man använder. Så den tycker jag är jättebra. Så där, då var jag klar med all hudvård. Och jag tänkte faktiskt ta avsluta vloggen här. För det första för att jag har väldigt mycket material och eftersom att det varit en liten annorlunda vlogg idag. Och sen även för att eftersom att jag ska på arbetsintervju imorgon så är jag ganska så nervös. Så jag känner bara att jag vill ta det lugnt och försöka varva ner lite och gå och lägga mig i tid så att det blir bra imorgon. Men så det här var allt för dagens video. Om du tittar om den, glöm inte att ge den en tumme upp och glöm inte att prenumerera på min kanal. Ni får det så jättebra så länge, så ses vi i nästa video. Hej då!